Hjärtligt välkomna till Västerviks flytt-tv. Jag ska sjunga en sång som heter De svarta faraonerna, som en paus i flyttstöket. Och vad ska man säga om de svarta faraonerna? Var ju en epok under den faraoniska tiden då. Och där faraonerna var av ytterligare mörkare hudfärg än de kanske är vana att se. Men det är också inte så känd. Men det här var en nyhet på Rapport eller Aktuellt för 10 år sedan. Och den här frasen, de svarta faraonerna har hittats i Sudan, letade in sig in i min förvirrade hjärna. Och sen skrev jag en sång för att bli av med den där meningen då. Ja, det är så här. Tack för kaffet.